Mm. Det är jag ju också. Vad heter ditt första sällskap? Jo, heter det Lanna som flickland. Det är som man skapar att pseudonymer för porrfilmer. Vad heter ditt första sällskap? Missa första sällskap djur. Husdjur. Vartelhund. Vilket namn? Boy. Ja, okej. Okay. Ja, men så. Heter ditt dagboy? Flicknamn. Ja. Sjölund. Boy Sjölund. Boy Sjölund. Aj, aj, aj. Boy Sjölund. Det låter jävligt häftigt faktiskt. Hampe Sundvall. Pedro Egelund. Fille Nilsson. Kere Stensson. Vad heter du, Björn? Du går samma lek. Vad heter jag? Tusse Westlund. Tusse Westlund.